Harry av hjärsta du kärur med klättur min styrke och värja så stärk. Du min herre in hal och vaje. Kvar som du god, kvar en klättur som du. Harry av hjärsta. Harry av hjärsta du kärur med klättur min styrke och värja så stärk. Du min herre in hal och vaje. Kvar som du god, kvar en klättur som du. Ingen kan mätas vid det. Ingen kan mätas vid det. Du svärdur, röjner höjla borrest. Innan mått du erst. Min herre och god. Ingen kan mätas vid det. Harry av hjärsta. Harry av hjärsta du kärur med klättur min styrke och värja så stärk. Du min herre in hal och vaje. Kvar som du god, kvar en klättur som du. Ingen kan mätas vid det. Ingen kan mätas vid det. Du svärdur, röjner höjla borrest. Innan mått du erst. Min herre och god. Ingen kan mätas vid det. Ja, så kommer Christian att börja lötna. Jag ska bara börja. Gå gott. Tack för att vi kunde samla kontakter här i kväll i Silva och Eje. Och synja till tøyen och höra vad du är att säga till locken i kväll. Och tack för att du döjer Golgata Krosse för akkurat synton. Så vet jag inte jag kunde komma och leva sånt här. Och du ska öppna akkurat hjärsta. Så vi tackar allt det in som för fram i kväll. I tunnan. Amen. Yes, tack för det. Jag ska med kväll för att höra två vitsporar. Då visste vi från Marion Nikodemsen och så var det en från Sara Olsen och en Natalia från Jon. Och så var det att lovprisa herran. Vi får synja två sanger att rätt och vi får höra vitsporarna från Marion och Sara. Göring glädjer sig. Ja, till er välkomna att sätta dig. Jorden glädjer sig. Jesus han är här. Han uppriser ner. Sätter högt och jäver. Valdan syna skall. Och hans rätt var sett.
Jorden fylla skall Av Guds måtte och dår Himmelen och öppnar sig Och Guds större kärleke Vädlor ut i förhoj med Jorden glädje sig Jesus han här Han lovpriser ner Sätter högt och jag vet Valdan sina skall Och hans rätt för sig Jorden fylla skall Av Guds måtte och dår Himmelen och öppnar sig Och Guds större kärleke Vädlor ut i förhoj med Herrans valt och suttja skall Och bröjtas vid Guds kraft I sin dävor Herrans Värdor, värdor, värdor Emmanuel God vi okkon Värdor, värdor, värdor Emmanuel God vi okkon Värdor, värdor, värdor Emmanuel God vi okkon Himmelen och öppnar sig Och Guds större kärleke Vädlor ut i förhoj med Herrans valt och suttja skall Och bröjtas vid Guds kraft I sin dävor Herrans Tack och en sangaträtt arm för höra vitsporarna. Större herre minner. Större herre minner Större han Till vi är han Du som många du för Som önskar Till vi är han Till lundjan där ryser stål ur kallen att du sant du singet ha kväde för om vägarna fyre framman ligger. Och kvölden samma sanger ser
Tuin miskunn større og ryk tuin nøye. Størst tuin navn og og vers. Tuin gøska fer som uina lovsång tuin at synja. Og takka at du mer så dyr og rett. Størur Herre mine, størur han til vi han. Tui som många tui finn, som ein skam, til vi så ein dag her min motor viknar og en den færa må og i himmelsen stor vi tar en dyra kjøpt og skær samma sang og jeg vil sige Størur Herre mine, størur han til vi han. Tui som många tui fyr, som ein skam, til vi han. Til vi han. Til vi han. Så vill höra vispor från Marion och så från Sara. Hej. Jag heter Marion, är 21 år och kommer ur Havn. Jag kan vittna att jag är frälst och till bara av nöje att jag är frälst. Jag är en syndare och det är vid öll. Och det ständer i Rombraunen 6:23. Att till lönen i synden djäver är deje, men nöje gav av Guds är ävet liv och Kristi Jesus är Herre åkare. Och detta män är nog så störst, till God, han gjorde en utve vid att han valde att offra sin enaste son, att dödja krossen för munnar och tunnar synder. Och allt det skaiva som jag har gjort, där synderna var alla näldar och krossen. Och självt om jag släckte av uppbörda så gjorde han det lika väl till att han älskade mig så mycket och han yngste ett personligt förhåll vi alltså en och fun. Och nu ser han med Reina till att han ser med i jöknen Jesus och jöknen hans är blå. Han måste dödja för att jag skulle få liv. Men han reser sig upp efter och sikrar att det är någon. Och som en sanger säger, min Jesus lever och du ska leva. Och det är faktiskt i stort om det som är tryggve. Och det är som sagt bara av nöje. Det är så overbore som det kan vara. Jag är uppvuxen i en heime här till antal jag alltid har fyllt nekv och att det samma har jag alltid hört om Jesus och om evangeliet. Och jag minns att jag kom till trygg ta i gick i söndagsskola. Här är troet och simpla budskapen. Men det är inte alltid varit en prioritet eller min första prioritet i livet. Här var en tøy här som heimren drog och det gjorde det så att det får oss inte bort från Herren. Men alla de tøyerna
långtes det alltid åter till Herren. Och det var en sån innare långsel. Och jag visste innast inne att han var vävren, sannlägen och livet, som det ständer i Johannes 14:6. Och jag sätter mig så fyra att välja alla de tingene fra som jag visste inte var gagnlig för näka. Och jag valde så att fylja Jesus till det var det enaste som gav mening och det är det enaste som gav mening efter min mening. Jag hörde ena för en mynd ta i vär av Parola. Jag hade det var jag var just, jag är inte helt säker, men han brukte kurser en mynd om att om man har ett bad, alltså ett småbad, valt i mitten två ting. Här det ena var ett visakort vi och ändaliga nekvon penkon och hit var en slickepinne. Så har badne självsagt valt slickepinnen till att han sa mera frestande och fängande ut för eja. Och det är typiskt det samma vi och människan. Ta vi skulle välja i mitten ett liv samma vi goda som var i alla över ett liv bortsett från goda här vi lever i och egna listan och gynton. Och självt med sin slickepinnen i myndatallet kan sucha går ut så var han bara i en lilla löte och blev beina uppe. I mer än detta visakors det hej vara i alla över och man kunde bara bli via brukta. Men det är att det är en barda i mitten hållte och antan. Det ständer i Galatiabrevet 5:16. Lever i antanon så utför tid inte gynt hållsens. Och det ständer en långt nere i vers 24. Och de som höra Kristi Jesus till har krossfäst hållte vid listan och gynton tess. Och i Hebreerbrevet kapitel 12 vers 1-3 ständer: Lätet du eisne okkon, ta vi hava så størst gods av vittnon rundan om okkon, lägga av okkon allt här i tinger, och synderna som hanker så först och pjøy okkon, och vi tåler renna skaje, vi okkon i fyrsett. Hävande egene vänt av Jesus, upphavsmann och fullkomare troarinnar, som för glädjena och i fyrjon och la, tålen lei av krosse, och lei inte i vannärna, och sitter nu vi högre så och hasades gods. Jag huxar om han som tålen har borre, att syndare har sagt honom så näck vi måte, så tid vara inte trött och måtlös och i salen tycker jag. Och det är också god anmening, och jag huxar ofta själv att ta strujist vid omkron, eller ta akkurs som tinker, så köttet sätter det i perspektiv, så rör jag alltid huxa om allt som Jesus för jöknen och allt motståvan som han fick ta han var nere i hjörne och skulle krossfästas. Och ta börjar man att, eller ta bröt i sin huktion och på mina trobläkare eller så. Ta senaste tydna har vi ordentligt sett pröjsa på allt som är have eller eje. Ta också i äsnet bara sån generell ting, och jag har att det är ofta typiskt att ju mer privilegierar man ju lättare är det att glömma allt som man häver och bara ta det för givet. En regla ur en sanje som vi ofta säger men kan glömt att allt är fick mer givet var, och så ända kvörst vers vi, men av nöje gods är det, och hans nöje står var mot mer. Allt som i havet tackar vi gode och hans är nöje. Och i mån till tacksamme här alltid att jobb är en så förmyndarlig personer i Bibeln. Vi tror vi hästar. Jobb var en mäver som ötta i skot, och han åtte som så allt. Han åtte flera böten, och var inte akkurat kostnägg, men han åtte flera tusen jord och allt som man kunde inköra sig ta. Men självt om allt blev tidigt från honom, att han miste allt i hela livet, så får det inte honom, och han väntar inte gode bättre. Och han säger själv i Jobb kapitel 1 vers 21: Närtjen kom ur morfänge, och närtjen färg hier efter. Herren gav och Herren tog.
navn Herrans vil lova. Vi kunne ikke ta vi och ta vid ena förfärda härifrån. Och tog är så glad för att jag finns ju glad i bådskapen att höra från battning och att så jag är kommen till trygg. Tog jag så hur så lite man häver i hessen heimen så är jag lika så rik tog jag äger Jesus och hjärtan en vin och en frälsare som jag alltid kan lyda av och alltid kan vända mig till vid ötlån. Och att säga att så äger jag en bostad i himlen. Så man kan inte annat än vara tacksam. Jag kunde sagt ordentligt nekv om min herre och frälsare. Det är så nekv att säga. Men ett som jag alltid var nog så fantastiskt vid god är att ofta då är kanske inte så väl att sätta ord om mina tankar eller formulera om mina böner och ofta får jag inte allt det ut som är hej attla. Men det goda vid god är att han vet långt och allt som jag huxar och vad det menar. Och det har vi sagt så väl i Salme 130 att god skiljer och huxarna längan vi. Och i vers 4 ständer ty är en åre är till att tunkemunne ja, ta västet till fullnar herre. Och det är för uppom och alltså människa förstand. Alltså vi känner inte till att kunna vita allt eller vara allvidande. Eller till hur ser avmarska det som vi kunde vita. Och där vill jag sagt vi är i vers 6 i samma kapitel. Jag skilja detta är mer och underfullt, det är och högt, det inte mätter. Och det kan det bara ta under vi. Och som sagt så ber det en gång till tjockon att skilja allt hur vi är bara människor. Men tog är det så gott att vi bara kunde luta fullt och fast och på han som vet allt. Ett vers som alltid har sagt mer än gott är Filippibrevet kapitel 4 vers 6 och 7. Det ständer stor i ångon 4. Nej, lät jag i ötlån ta som dit inskja komma framför god i arkadland och bön vid tök. Så ska fri Guds som styr upp om allt vid värvida, görstå och huxande tyckare och i Kristi Jesus Herre åkare. Ja, att ända kan det bara vittna att Jesus eller God är det bästa i min liv och själv om jag inte alltid har varit trofast emot det goda så är han har alltid varit trofast emot det mer och han är alltid trofast. Amen. Hej, jag heter Sara. Jag är från Tofton. Jag kan bara vittna till att jag är frälst. Och det är allt av nej och kärleka gods. Jag vet också om tantugen, alltså det är så länge sedan här, jag är inte varit så rädd tött vid god som jag har varit för. Och alltså, ja, jag vet också om det. Och ja, jag följde bara, alltså jag hejde så att säga att jag först stäckade jag bara purasta att bya och läsa. Jag var inte ganska, alltså jag följde inte hej tog och hej bäst tänka göra lockshört. Och så mormor tog Jack så var jag bara så att okej, så det är inte bara god tummer med, god tummer andra folk bättre så då nyttar jag inte för att bya eller läsa eller så att säga. Och alltså det passar väl slett inte. Det var inte ordentligt väl nu, men jag vet inte, alltså det var alltså 100% satan som alla det också var med om det är. Jag följt mig så rätt till värde och sört. Och i Lukas 15 så läser vi om borstvidla sonen. Och jag kände i Förbälles 8 vers till vers 20. Till att han var sonen från där var sört han var eller han klarade sig utan pappan och så eller så ständer så röstes han och kom till färgsjön. Men medan han ännu var längt borster sa färgen han och hon tyckte hjärtaliga synd i honom. Han förrännade och löp om halsen av honom och kysste han. Okej, så här ständer bara, alltså jag har alltid något coolt. Det ständer bara att sonen röstes och för till pappan. Alltså vi kunde gå, alltså ja,
han är färdig gänga till pappan, men alltså stämde bara att han röstes och för till pappan. Och att han har kört om sonen var mega längt så ber jag pappan renna mot honom eller så säga. Så alltså det som det ena som vi skulle till är att röstas och färdig god åter och så är god där. Alltså han är så klar och alltså det är alltså är alltid det alltså ordentligt dåligt att höra. Känns sort. Man vet att alla tog i mig bara få att ha åter i det eller minnas det åter. Och så är det så att vi talar ofta att vi må sort be så som jag åter och läsa så som jag kommer vikna eller så här för att Gud ska ta emot åter eller för att Gud ska sort halta vidare. Okej, nu är det rösk eller så här. Men det var alltså vi ska bara föra till han så ska han nog hjälpa oss via be, han ska nog hjälpa oss via läsa och så. Det är alltid nog gott. If I enter vi en vers ur Salmon, som 43, vers 28. Men jeg har glädje mina i att halta mer nær tja gode. Jeg søker meg selv til honom, nei tja herranon, for at kunna vittna om ödelverktøyene. Takk for det. Tack för det, tid boar. Jag vill säga gott och avvärst och snö allvarligt. Jag vill inte kunna relatera till det som är sagt. Jag också om det som Sara säger att man är borta från god och man också han är inte tog eller kanske ja, man finner på han som man hellre går om skyldningar i hvert fall. Men det är akkurat det att bara vi röjser och går och för att land så kommer god och rennande i mode. Och jag har gått med allt det som Marion kom vi om jobb. Att vi skulle ha han som fyrmynd. Att det är inte alltid han är så glad om sina stöv. Men att han alltid har och alltid är god att god har det under kontroll. Vi får synge synder är en Jon kommer av ett ordlockare för det att du ska inte styra. Tid är välkomna att se dig. Du ska inte styra och inte götas nöj. Våner fyra framma, God känner tojna loj. Du och gör vinen Jesus, först har han torska kan. Och du hjärsta brotten, ta kalla bästa han. En vöjd att det ska säkra och nå himmels dröm. Kväten kan komma min vän mot löjver och Guds hand. Komma sorger inte som löjvan ner till. Svårtja bäst och viner och kaldar vysa sig. Ta minst i vinen Jesus, först har han torskan kan. Och du hjärsta brotten, ta kalla bästa hand. I vöjden det ska säkra och nå himmels dröm. Kväten kan komma min vän mot
han var eldfast. Kristus heldur fast, frosting herjar motus vår, han heldur fast, og skje at velja bort, kjenne kvarja last, og hjärsta fyllt av sorg, han heldur fast, han heldur fast, han heldur fast, tog mor vid og älskar meg, han heldur fast. Jeg går til frelsning Kristus heldur fast, Kimstad søgn han væren der, han heldur fast, brøsta batsur fjokar han, hodet gett han sast, du kjeptor hei blåer han heldur fast, han heldur fast, han heldur fast, tog mor vid og älskar meg, han heldur fast. Fyre med så et løyvan gav, Kristus heldur fast, ustrika mot skuldar brev, han heldur fast, trestor feres som og sæv, genje honom navn, kom inn heim han suttja skall, borstor boi moi last, han heldur fast, han heldur fast, tui moi vin og älskar meg, han heldur fast, han heldur fast, han heldur fast, tui moi vin og älskar meg, han heldur fast. Ja, jeg halte vi takka øynsanka trætt er vi for Jon. Takka Herre frelser. Herre frelsare, endur nødja brøy til meg, takka nøye tøy, floda kan til mor.
som brøyta kan vart mun hjärsta men du nøye med han mer nær tog noen feir hjärsta nær tjatt her tryggur djevor kraft och meje som örnen flyger vi och möjen har vi ner nöje med Herre hjälp till mig att det halde med tjatt här hon tog en löje med stöv och fram av Herre min med att det vera tjatt här mar fram av lustens fär men du nøye med han mer nær tog noen feir hjärsta nær tjatt her tryggur og ande tog med djevor kraft og meje som örnen flyger vi och möjen har vi ner tog du nøye med Som örnen. som örnen flyger vi och möjen har vi ner tog du nøye med Otroligt läckert av er. Stottligt och oaligt. Jag kallar upp i jag. Ordentligt dåligt. Ja. Det är kallar super. Tack. Nej, tack. Det var sikna av er här ikväll. Och tack för möjligheten. Och det är bara sån syn här. Fantastiskt att höra Sanchen, tonlagen. Så gott. Och jag är vittnesbord annars som du hade. Otroliga gåor och siande vittnesbord. Och märkligt nog, jag sitter och huxa om flera ting och tror vi det som tid på är sett i kväll. Så det är ordentligt gott. Gott att märka att jag vet det är samma anda. Ofta är det så att hvis Herren säger akkurat och man kommer kanske till ett möte och så nu är Herren till hela det samma. Och det är inte underligt. Vi är ju i familjen. Vi är syskon och i Herren. Vi har samma pappa i himlen. Och vi har samma heliga anda byggvande och i oss. Och som jag har huxat om tickon och vad det skulle ta fram så har vi också allt möjligt. Och
Men i vikene så kom jeg til oss av en unga mann som ikke heier det så øyelig godt. Og da også jeg faktisk bare en om tikkene. Jeg visste ikke øyelig hvorfor jeg var her i kveld, men jeg følte det så som at jeg skulle fortelle tikkene og det her som er her i kveld at det er en som elsker til mer enn mamma tog. Da slår jeg si at det er mer enn mamma tog. Det blir nesten ikke til. Men Bibelen sier det egentlig. Ja. Leser det er i Isaias, jeg halte det i kapittel 24. Her stender at Isaias 24. Ja, her, vers 14, 15, 16. Og jeg elsker versene, og det er Klaksvik, det har jeg hørt med liste før, og det er for sikkert at jeg har hørt forskjellige før som jeg får si i kveld, men det er døylig det at jeg kunne enda takke noe som er godt. Her stender annars er det jo halvår estringer, så jeg er nok så velkvalificeret av å være i eia, og jeg kjenner det allikevel. Det er virkelig døylig. Og det er det så blir vi mitter av hver fer i kommer til ungdomsmøt. Begge her, Tjatikkon og Klaksvik, og Sarepta og alt det forskjellige. Så vi mitter av hvordan godt det er at velge Jesus da man er ung. Vi må ta oss syndrom til høysene. Men vi leser her i Isaias kapittel 24, vers 14. Og nu sier Sion, eller Israel, vi kan si samkommer vi som trykker var Jesus, de sier Herren hever svitje med, akkurat som de satt vittnesbordene. Herren hever svitje med. Herren hever glemt med. Jeg synes det som de satt, ja. Men så kommer det her. Dette verset her som er så godt. Og det er ikke en gang av spørninger. Det her er ikke spørninger. Her sender utropstegn. Mann, kvinna, gløyma, brøsta, baden, sutt. Så hon miskunnar ikke lustfrukt syne. Her stender ikke på det. Hun gløymer ikke. Mamma tog hun gløymer ikke det. Ja. Men så sier han allikevel. Og så vær at ter, altså mammen der, kun du gløymt, så gløymer jeg ikke til. Og så kommer det verset som er så godt, vers 16. Etter noen 100 år Jesus kommer og dør for oss. Og Lukas så skriver Isaias, inspirerer av god, han sier, hikk, og i båar hentur moinar, her vi rist til. Til å si, han forteller om de svarene som Jesus får å få, og i hendene. Og så sier han, her vi rist til. Hvor sier han til? Jo, du til Jesus døg, så døg han 4 til. Han døg for alle pøynene til her, og alle syndene til her og mer. Alt som du får til jøkken. Han skiler til. Og han skiler til oss, han er være menneske. Han være menneske. På frøstav som vit. Han græt som vit. Og han pynter som vit. Han er sorg som vit. Det er utan synd. Det god krever at du har lagt offer for å kunne døma øyn fyr i okken. Og det er bare øyn. Det er bare et menneske som hever være fullkommen nok. Og det var Jesus. Hikk og i båar hentur munner har vi rist til, altså brent til. Det sa han ikke Jesus. Og murar tøyner, og murar til verja. Han er ikke verja til. Og murar tøyner er og mer alt og fire eia. Det er han, hatt er han, som sier vi til soner min. Det stender ja, nu minns jeg, det stender i årtøsene, jeg minns ikke, 26, 26, ångstans her, et eller annet langt oppe. Så døylt jeg sutt at det her var bøyble vi, altså, jeg er så glad over, de skal komme løs, jeg har ikke bøyble vi her, atter kvalt. Jeg måtte ta det vi. Jeg har det her. Det er så viktig tid, som det også var inne av vitspåren, at lese Guds ord. Jeg skal komme nær inn at her. Men det stender i årtøkene, det må sitte, kapittel
Her stender sonen min gjemmer hjertet ut. Jeg, 23. Årtusen 23. Og her stender sonen min, vi kan også si at døtter min har baden mot. Baden mot. Årtusen 23, 26. Gjev mer hjertet ut. Og let eiutøyne hava ho til løyer mynar. At det er som god bønar okkon om. Kom til myn. Jeg har til løyve som er det beste av øtlån. Og nu les hon ur Salm 139. Her leser vi om hvordan utrolig vel god forstender til. Hvis du helter at du er kiksaver, god vet han nekk bedre enn du. Og han elsker det akkurat lykka nekk om du er her oppe, eller om du er her nere. Han elsker det alltid mega nekk. Han vet alt om det. Hon leste, hon sier at han visste en år var til at hun kom under varset av god, og så stender det en ærestens her, som 130, som foster sau eie tøyne med. Og er nekar var til av tøymon, så visste du der, er nekar det var til okker lov. God vet alt om okker. Og han forstendte det totalt. Så ikke gengar rundt gode dronker, gode jenta. Ikke gengar rundt vi fordøming. Hef du tid på det Jesus? Rombravet tog ikke. Tøy om to vi munnen jottar Jesus som Herre. Og trust og hjertan at god røst han offran en deg, så då du kanskje frelster, nei, så skalt du være frelster. Du kan være pura, evige trykker. Og god ikke at du skal genga benchen og genga refsa deg selv. Du god vet vel at du er fatt. Han vet at all manna atten er fattlen. Han vet det så vel. At det ikke kom jeg døy. Da du jeg kom og døye. Han vet vel at vi er dust, vi kiksa og vi gjør føyler. Altså, jeg kan ikke understryke det mer enn jeg gjør det fire tikkene. Etter for nekv, tog, Herren elskar det. Og han hever det besta livet som du overhøver kanst få. Det hever Herren. Og en med Klaksvik, jeg vet ikke om jeg nevnte det, ungdomsmannen Klaksvik kvalde, men en med Klaksvik som bor i Midtbøyen, han sier han får opp, han vaknar om natten, så får han opp, en eldre med. Og han hukte ut, og han sa ungdommen komma fra onkron drittesteg i Klaksvik. Og så datt en jenta, og hon tar rundt i halene av her, og hon sovna i midt av vennen, og han ble så kjettrom etter. Og jeg får hukse om det her månen av suttja tikkene, som vilja fylltja herran. Tid ikke leta høymen lokka tikken ut i det skrample. Alt det, altså, det er grueligt. Høymeren kan godt suttja spennande ut. Det kan han godt. Men, nei. Han er ikke affære etter. Og et vers som sier det øyelig vel. Det er et her verset. Det stender. Hikk ikke at vojnen någon. Jag har nu det så där nekva center vi kunde ha kräkva center vi kunde synta och akkurat tankon vi kunde jag hugger inte om nekva aus center jag hugger om alla center. Allt det som hemmen kan bjöa okon och det som håller väl fröste är. Det ständer hikk ikke at vojnen. Det hikk ikke at syndene. Hvordan rett det er. Hvordan vekkurs det glitrar og i bikarnen. Hvordan vel det gonger nyer. At enda noen byter det som ormer og høgger som høggarmer. Jeg er så mye eldre enn tid. Jeg har sett hvordan lydet det er verst som heimen hever av bjøa. Og dit, du som kjenner Jesus,
det är slett inte värst att föra bort fra. Jag vet vi gluja fra hon. Jag vet det. Och han vet det. Han fördömer det inte. Han bider bara komma efter. Men sök inte ut i hem. Jag kunde fortalt dig om de ena natterna. Da ringte jag med över till Moin. Och han satt utanför ett samkom i hus. Det mitt om natten. Det var en sommar. Och väcker var gott. Det var stilt. Och han har sett sig. Och han kom till ett samkom i hus. Och han hickar i ett samkom i huset. Därför han har huxat om. Han var fotler. Han har varit ångstans och ballast. Eller ångstans till Luka Mitje. Och han ringde till Moin till. Vi kändes fra ungen av. Och vet att han gjorde det. Han grät. Var det lukkeligt? Jeg gikk og fjæsa og nei. Var han glæver? Nei. Han sier, Jan, minnes du, da vi gikk i sundagsskolen. Så grät han. Han långtest atter til samfunnet ved Jesus. Og tid. Jeg vil så innelig høyde at jeg kan unge. Ikke lete at jeg kan lumpa og lokka. Det stender øyne et vers her, halte deg fra til ytla, kvosso te så enn ser ut. Hvis det er en ting som de kan skal begynne på, kanskje innenfor sang, innenfor musikk, innenfor alt mulig som de gjør, innenfor alt liv, ja. Halte deg bare fra, det er øynfølt, ut til ytla. Si bare nøy. Nei, det kattla til noe større, noe hagre, noe bedre. Det er så mega viktig. Jeg minnes vel det var unger som tid. Minnes det kattle som jeg fikk. Og det er så ikke de kan komme her og vittna og synge og spela og det sammen. Og stola kvarne, det er for jeg også om til togene at jeg var unger. Og så er menkan undrast av hvordan spiller til at Herren varvat dem. Og det er øyelige, egentlig øyelige, for de var inne i at hun i vitspåren til på her, at tar man heldig seg til årgods, så vil årgods halte okken fra til ytla. Det er et vers som sier det. Og et vers som stender nu skulle jeg finne det, men jeg begynner her på poren kommer her til fløtjøy, ikke? Nu blir det vekk. Fyre at jeg skal ikke synda mot det her, til jeg stender her, men jeg skal finne det, jeg har skrivet det nere her. Salmer 111. Her stendte det. Bøyløys. Salmer 111. Salmer 111. Endelig ble jeg på det. Gøyme år tøyt og hjertanon. Altså årgodsa. Gøyme år tøyt og hjertanon. Fyre at skal ikke synda mot det her. Det stender her. Årgods gjør til mentan, stand mot. Og jeg menkan undrast at det. Hvordan blir det til? Nå er 26 år. Og jeg synes ikke hvordan livet kan fære med mennesken. Hvordan nek skøft jeg har gjort. Men hvordan blir det til? Det var varvøyt, det var unger, det er som er som tid. Hvor jeg helt i fylkjas vi Jesus da. Jeg var ikke perfekt, det er slett her snakk om. Men det husker om hvor jeg valgte alle togene herren. Jo, jeg har bare 8 svær, og det er det som jeg tog jeg ikke bøyplaner vi etter kveld. Det er tog at jeg helt med til årgods. Gode tid. Halte dikken til årgods. Ikke lete noen lumpa dikken til noe annet. Det er det eneste året som kan gjøre til vysan til frelse, sier Paulus ved Timotheus.
Det är det enaste år som gör det vi blir frälst. Vi vånar att det är frälst till kvalt. Du visst inte är frälst så oj, du slår inte lot i sån här. Men du kan bliva det. Vi har kommit till Jesus. Og Guds det som kan bjerga okkon til a fylgja Herren og atlan vei. Og så det hugser om tar personer som nu er farner, som blir varvakter, alt sitt liv. Hva var det som jeg kjente der jo? Tar sjåte vi årene. Og tar teg, falskjene. Sjåte vi årene. Minns vel at jeg øyne kom inn til en gammel, faktisk en gammel nærklaks, han var eldst i samkomne. Og han la opp be. Jeg kom inn kanskje da, så var det rom i syne her som og han la opp be. Kom inn! Vi skulle bare fra knæ ved syne og be seg vin, og han gav ikke be for meg, jeg kom inn. Kom inn! Så vi bare. Ha? Ikke cool? Det var naturligt. Han er i samband med Herren. At han vil inn kjøkkenen. Og selv om hei, han er bare latt. Nei. Livet er ikke bare latt. Men livet som er gode er godt. Jeg kan ikke understryke det. Når en sier det på tammet at han enten kommer hentet bøk, er at halda til fra synd, eller for synd, at halda til fra hese bøk. Og hva det er underfullt. Jeg blir så glad at så ikke det kan. Herren styrker deg og oppmuntrer tid hver annan, stole hver i nøren. Og så også jeg også med et annet. Den her, bøkken her, heter det som jeg har brukt. Jeg har 8 fra 0 til 20, 2 til 20, 20, 30, 40, og nå er jeg alt trusjen, så nå må jeg ta i blod trus for å skifte av alt det. Det är ordentligt skek nu där det på händamattarna. Hantan bauchen här som du finns i Bibeln. Hatt det inte en sån skolabok eller en PhD-reacher som du ska få ett töltal i. Överhuvudligt. Och att det helt inte att du ska kappas vid andra och ska vita bäst. Nej, Bibeln är ett brev från God till tog. Akkurat som mamma du var i Australien. Eller du var i Australien och mamma du skriver till tog. Eller pappa du skriver till tog. Det er så løsner vi skulle lese at det er det kærløksbrevet fra gode til okken. Herren hjelper okken hvordan vi skulle kunne komme og kjøkken og løyve vervart og Johan. Er det ikke godt? Altså det er godt. Og jeg har så ofte fortalt om beiser etter tid av ødelhårst det for om jeg så bøypla ikke mer så det er pjus ikke hva jeg fer men jeg vil bare oppmuntre at ikke halte deg til orgos. Halte deg til orgos. Og jeg minst en affæren her, så skriver jeg helt så fitt Erika skriver jo i her døtter akkurat Erika. Nu er hun mamma og alt, hun er blevet vaksen. Hun skriver her til min, til pappa sønn. Jeg har skrivet i her, og til Stortlet, ass. Du skal få fri i kveld. Ja, det er vet jeg først for, men jeg har flere ånder. Døtter min Erika, hun skriver til min, og her. Nå er jeg kommet først og fjørt, noen Erika og til Løytela. Hentan bøtjen øyer Jon Fero, skriver hun. Og det er så fint som hun skriver. Jeg håper at hentan bøtjen blir lysen kvante. Og at hun blir behandlet pent. Og at hun først er blevet en donalig maver. Og tannkonan vil heldig. Halsan Erika, helst det vel? Altså, og jeg kan se det kom. Hvis det fylltjast ved Herren. Det stender et vers som sier at i øtta Herrens hever maveren sterska vernt. Og maveren, vi kunne også si kvinna, menneska. Og så stender det rett. Og bød hansere skulle øye sjæl. Det vil si at det er skikninger som vi får. Vi har søkt Herren og livet sammen med honom.
Det er for å vujere. Hvis Herren under tikkene merker og bød. Peter sitter her, han har vi merker og bød. Med landet. Og jeg kvann her etter. Ja. Hvis vi holder dere til Herren, så lover han åkken av sikningene vi at fylkes vi om tilfæra og bød hans skulle øye sjål. Så det er virkelig ikke bare til og med det gjelder. Først må du ha frest, ja. Men sikningene færre og vujere til okkara bød. Og hvert det er godt. Og hvert det er velsikta. Då er det så godt at de halter fast ved Herren. Jeg minnes og med å si ta er du ordentlig vel. Ta er du ordentlig vel. Ta for jeg at det er godt. Jeg halte ikke at han mer enn han do seg nekk bedre ned. Men jeg halte ikke han enn ordentlig å komme i gang til det som atleser. En annan søkte Hamsens lærdom. Han vittna i nek som unker. Men det kom annar visdommer inn i livet. Hamsbetje og annars lukt. Som ikke er årgods. Og det er ikke godt. Onker er ikke så øyelig høyt på i onker bestemte detaljer i Bibelen. Glemte det. At vi kattler til å være ljøs og å vinne mennesker for Jesus og så det kan bli frelst. Og det var helt ikke godt. Onker annar gav etter for onker voik og ting og det kunne vi ikke fettle i. Men hjelpe hver nøren og be Herren være kjadikken og halte dikken til årgods. Du tar for å være dikken og medtalige vel til at jeg kan rette reagere. Jeg husker om Josva, det stender i Mosebok, tror jeg vi 11. Jeg vet nok skott om Josva, tror jeg vi 11. Nå i andre Mosebok, tror jeg vi 11. Her stender det. Hvor langt skal jeg tale? Nu har vi talat 20 minuter, och sen mer. Tutja 3 max, ja. Super. Han säger här, Andre Mosebok 33, vers 11. Herren talar med Moses anled til anled. Han visste at det er 4 minuter Josva har haft. Sin mauren som talar vi goda. Ordentlig, ja. Og tar det ikke problemer. Glem ikke det. Tar det ikke problemer. Vi slipper ikke undan problemer, men god for å løye til å gjøre noen alt. Ha? Som tar med over tåsar vi mann. Så for Moses etter tilhalte. Men ikke etter hva Josva gjør det. Han er unge, akkurat som tid. Men tjener i hans er Josva, så når noen unger med vøyk ikke fra kjalten. Han helse til Guds hus. Han helse til Herren. Og hikk hva hendte ved Josva. Han kom at ævla seg Moses. Og så langt som han levde, så fylte Usje eller gode stendet søttene. Det er veldig avvarskan av Guds folk. Vi har haltet til Herren. Og det er så godt. Standet i etter møter. Tæt i møter om. Det er så valsikna. Og så er det i ende, så har vi hova fortelle at jeg kan døme om hvordan livet kan lese. Og hvordan underfullt god hokser, og hvordan høgt han hokser. Jeg opplevde en mann. Jeg skal fortelle deg om løsendrommen. Han var sviken av sin familie. Og han var frøstaver og lå inn og på av sin arbeidsgjøvere. Og han var glemter av en person som han hjelte da det var nei. Og så, da han var 30 år, da fikk han opprøst.
Men ta var han samstundes nødder ui og tjunale vi øyna høytna kvinne og versfeier hans her var en høyen prester. Allikevel så sier hese mæveren midt i øtlån øttes god. Han helt fast vi har kjolt om det sa så svart ut. Så nek møgång, så nek som trustig han nyer. Helt han fast vi har. Han har ikke haft det lagt han mæveren. Og jeg var ikke nærkere, jeg heter mæveren i Bibelen. Jeg var ikke nærkere gitt hvor det at det er Josef. Josef, som vi leser om, vi tittar harst om i sundagsskolan. Vi leser han i 1. Mosebok kapitel 23 ut etter her. Den personen var øyelige sentraler i Guds atlan til å sende Jesus i heimen. Han vi i rett, han var vart i Israel her som Jesus kom i heimen og jøkna frelse og nødl. Men hokset ikke til at han hvis vi tatt møtt om det alt som ringast til det hæsen personen for alt som det var brukt av god. Alt gonger så han til. Rækar av sønnen ekna blå. Bøtja han seg selv igjen, det minnes det. Og han var først av å løgne på av kone Potifar her som han kom med arbeid og som tar han til seltere. Hun først av han ville ha han vissere for arbeidsgiveren. Og han var glemter av skattjere. Det var kort fangsel, da hadde hun leie på han. Så var det en fangsel, og her var en skattjere som Josef så sier vi, han og hit var, jeg minns ikke om hit var kokkeren, var det det? Skattjeren og hin var Iverbakker, godt av det her. Torberg. Og andre ble frukjenter, og andre ble dømtere. Og han hjalp jo noen og sier, han sier vi skattjeren, minst til moin. Ta du kommer her. Men skattjern glemt jeg. Så blant ivetidsen av Faro, og Faro brøtte navnet til Josef. Han brøtte det til Safinat Panea. Og da konger brøtte navnet til falskefyrtun, så betydde det, hva skal jeg øye til? Det gjør det også ved Daniel og vinnen hans og så gjør, ja. Så vi leser om. Og han fikk en kone som Asenat, og hun etter en høytnån, han høytnar gått inne, og versfer hans på til fera, det var en avgoder her. Altså, hokset ikke til, et godsbad. Alt imot. Det gonger bare av sørande til, og i okkar egna. Giften av høytna familie, og ikke samband med sina familie, så et heim, lengt heimane fra. Seldra av sånne bodj. Og i hesar støvne, fer han 2 syner. Og legg så mest til, han viser sin det neiene som han i. Den fyrre sonen gav han et navn, og hette vi Elisabeth til, som av hansara maurmale, ljøaje som åre gløym. Han har haft det så ringt, at han måtte gløyme alt om det enda som bodjan hadde gjørs med og alt det der. Gløym, tog sier han, God hever lete meg gløyma alla møye møyna og alt hus færsmøyns. Så han stadigvæk samband med god, selv om alt søran til løy. Og minst til, all skriften, all biblia innblåst av god. Hun vil lære oss eka. Og her lærer hun oss at god lært Josef, fær og jøknon, alt dette ringa vi øynen endamal. Han jo et endamal. Vi sutja ikke alt endamal tja god. Hvor hender dette, sier vi da? Men god, var det et jørest endamal god heie? Nei. Var det et himmelst? Ja. Lät god hatt det hent at du god tykker under vi tog enda som Josef før jøknon? Nei, absolutt ikke. God tykker ikke ondt vi tog. Men han hever en evig atlan vid her. To unga jenta som kanskje vil gjøre noe kjælet. Og to unge dronker som kanskje også vil gjøre noe forskjellig kjælet. God hever ikke glemt det
tvørst imot. Han hever øyna evige atlan vi synon patne. Akkurat som i Josefen. Nekver nyerturar, altså oppturar og nyerturar, sorger, øynsomme, kulte. Og tog det ikke bibelstid å prætika alt vi er herlig til man tror det Jesus. Det vet det ikke. Jo, vi er herlig frelst. Vi tar en fantastisk vevn. Men lov vi her, som vi lever her, det er ikke enda malle. Men det er tandelen vi skulle tjøkke noen, her god myntar okkon til at være til ambo for han, som han ikke gjør. Han hever et kall, og en oppgave til ødel okkon. Han stiger under ombrannen, nær, gaver, og synar, og kallsut, engrar god ikke. Han hever ikke glemt det, og han tvørser mot det i tjater, atla, tøyina, og innskjer at mynda til. Og det minst til han elskar det, som jeg sier, mer enn en mamma. Elskar sitt barn. Mer enn en pappa. Sånn jeg elskar Herren til. Og fyrir Josef skulle klare seg rundt der, så let han få av Manasse og Efraim som var siner, så han slapp at gløyma. Så han klarer det. Og han ivelute, men minst til, Guds atlan ble tjøkken og ført, tjøkken han forstiklet der. At vi skal lese det i versen etter nå. Og så møter han sånn en bøtjen etter. Og da har han hoa hevnet da. Han græt. Han græt så nek og så hardt. Jeg skal far og hørte om det. Men hvor let god Josef, fær og jøkken og hese ting. Lett dere få lese det i versene som sier og synder det. Første Mosebok 45, de som har Bibelen, prøv å slå opp. Første Mosebok 45, vers 2 først. Nu får jeg enda kjøtt. Første Mosebok 45, vers 2. Prøv å lese her. Det er en øye dyrebærs handløy. God for aldri, slipp åkken og slett ikke har vi tatt ringt. Tvers mot det, han ikke har åkken alle vei. Så sier han her, så skær han og gråt, og han græt så hardt at egypterne hørte det, og det ikke far og finket det vita. Josef sier vi brøver så innar, Josef, lever papi enn, men brøver hans, han finker ikke svære noen, så radder våret har for han. Det gjørs det forferdelig, det er selt han. Det er faktisk å drepe han. Og så tenker vi vers 5. Men nu skulle det ikke være ringer om det, eller gremja tekken om at tid selv om jeg her, tog, du begynner på en å komme, til at bjerga luivun hever god sendt med her undan tekken. Og så vers 6. Tog sendte god med undan. Legg meg slett god. God hever sendt han. Tog sendte god med undan tekken, tog han ville leta tekken øye etterkommere av hjørne, og tog han ville leta tekken liva, ja, til bjerging for mange kvøy. Jo, hvis Israel ikke var varvøyt, så kunne Jesus heller ikke komme. Han ble født i jøkken Israels folk. Frelsant at han høymen, kom i jøkken dette. Det er det som god kaller dere til, jeg vil til frelse for andre mennesker. Det er god initiativ jeg skulle være. Selv om det kan på innan tid, så vet jeg at øyn det. Så blir det fantastisk at jeg var livet her sammen med god. Det er det øyneste som er det som værer og i atler over. Og så vers 8 til søst. Det er tog ikke tid. Det er ikke tøy. Og jeg har sett meg her nå til god, og han har sett meg farao til en feir, til herre over øtlån hos hansere, og til å roa over øtlån Egyptalandet. Hokse det kom til. Enda mal gods for tutt løyv og for mitt løyv. Det er hakre enn etta løyv. Det er fantastisk. Hokse det kom til. Jeg kan bare lykke til å steke Filippebrev i 8.20. Det sier det øyne, jeg synes det er sam. Ja, nå er klokken for det. Her stender Filippebrevet 8.20. Tikkun vær jo gyve, for Kristus er skuld,
akkurat som Josefa, ikke bare at trykva av han, men øysene at loja for hansara skuld. Og i Hebreabrevet 12, jeg kan lykke til det. I Hebreabrevet 12, vers 28. 12, 28. Prøv ikke her. Her stender. Nei, nu tar så godt om at her, det han tiktar okkur. Det han vil mynda til å bli en fantastisk person for sitt rujt. Så jeg lusta nu. Her stender. Det til oppfostran tikkara til tåla lojingar. God gjer vi tikkun som vi syner. Vi kan sagt, og vi døter. Ja? Hvor såneren og i feiren tiktar ikkje? Det utan tikt som ötlava finnes passion av, så det oekta bad nu ikkje syner. Til å sia, faktisk det prekko på at vi Guds bad. Det god gjever okkon imsa rønter og myndar okkon, så vi kan brukas for han. Fantastisk. Ikke missa mot om det gonger mot. Til lukka som på enge kommer her. Kvalt. Herren nær. Halde deg til år hans herre. Så kommer det en dag tid, som vi leser om 1. Johannes brev 2:28. Nå endte vi tog. En dag. Det var kjøttar kommer her ikke tikk om hvis Jesus kommer etter. Tid så ung. 1. Johannes brev 2:28. Her stender, og nu bad mine. Og nu bad mine, ja. Vid frelste. Verande i honom. Så vidt. Ikke fordi at vi ikke skulle være fortapt. Det er vi ikke. Vi er frelst. Verande i honom. Så vidt da han åpenberast. Kunne hava dirve. Og ikke være til skammar. For i honom det kom jeg. Hadde det som bojar okkom. Det er Jesus kommer at. Det er brittle blamses vær. Nå, jeg håper vi ikke akkur sur. Nekk for lengt, da. Godt der. Nu kjærs som mat. Kilkonan kjem du opp at nå. Fint. Tusen takk for det. Og halte fast ved Herren og stole for nør. Men Herren varmer det ikke. Og vi er kjært ikke. Jo, døylig. Takk for det, Jan. Ser jeg god anmelding alltid. Var det ikke at ja? Ja, vi var sinja. Jeg hadde kanskje passet nok vel til om okkur. Kanskje ikke det så godt, men nå her kommer god. Mitt offer bærer fram og alt mitt liv skal holde søtt til tøyen. Og Korfoil, som jeg føler at är du bäst att ta så god i Los Angeles? Det är gott. Ja, det är så gott. Och jag hugger som onkel ösna höda så i kväll. Så kanske för earlier och synga lite Herren. Ja, jag ser det. Här kommer god. Till det välkomna röstadikon. Her komme god, mot offer bære fram, og mot løy. Skal halkast holdt i tøy, mot trær det tøy god. Tam vånen fann og i tær, enter nodjar med. Her kommer god. Her komme god, mot offer bære fram, og mot løy. Skal halkast holdt i tøy, mot trær det tøy god. Tam vånen fann og i tær, enter nodjar med.
tøynar kjeldur lukka, nev vi miskunn tøyne leska med. Og i nøye tøyne finne fri, Jögnon stormen hav, tøyn stiar, og i trygg ved stevne møt her, tøy var, at haldan kross og strøy, og der, her lykur skal det være. Bärs pröjsat här, och att du gör att det och jag vill pröjsat här. Du gör du fräste med till döden hög att här, och du öppnar en väg du vid till dig, kan det närskas där och där. Och att du gör att det och jag vill bröjsat här. Du är du frälste med till domen hög att här. Och du öppnar jag vet hur vi till dig kan det närskas här och där. Tøy vidare. Tøy vi till dig kan det närskas här och där. Tøy vidare det. Kan det närskas här och där. Og Arn, løt han enda så ferdig at takka signing og høyr. Signing og høyr, dårdena øyr, han som hina vi god. Ur ödlån akton, ödlån starton, att hina vi god. För en tunga och en fiskal, jobba och till bian till bortjakna fyra där. Som harra du i last det höjla ge god. Och med vinnar vera du skall hinna vi är god. Signing och höjer, dår dina höjer, han som hinna vi är god. Ur ödlån starton, att hej hinna vi är
gjerst. Någon trus du vi går. Du høyla vår Herre og konkurrent. Någon trus du vi går. Og ikke kan mætast vi tæt du gjerst. Någon trus du vi går. Hver tunga øyna fiskal, jokta og til fria til og bodjak, viren her, som harra, du en hakste høyla jeg god. Og velvinar vera du skal. Hver tunga. Hver tunga øyna fiskal, jokta og til fria til og bodjak, viren her, som harra, du en hakste høyla jeg god. Og velvinar vera du skal. Hina vi god. Ja, jeg får bare først at enda vi i bøn. Gå god. Tørste for løtene i kveld. Tørste for det som kommer fram, og jeg beder bare om at det skal være til sikning. Tørste for at du har tale i kveld, og du har noe med hjert og god, og jeg beder om at vi skal minnes til det som kommer fram i kveld, etter møte, og god om onker lengt bort fra, så beder jeg om at du skal hjelpe tannpersonen, eller tøymon, at vente seg alt tøyen. Du tors alltid klare å renne med jokken her, og beder jeg om at hjelpe okken at halda fast i ter høyest det tår først, og vi ferdig gjør noen stormar god at vi skulle være som jobb at og Josva at alltid lyda til god tørste for kveld og bidde oss nødt sikna drekka man. Amen. Jeg var ikke om eller jeg synes på om alle sånne nekka, men her er en papirsel utenfor her man kan akkurat skriva av om man ønsker at hjelpe til leier. Altså det kan være hva som helst til dømes om man ønsker at hjelpe til ved drekka munne. Så kan man skriva, jeg halte det navn og telefonnummer og så hva du ønsker at det er kanskje drekka munne eller sitte vid teltene, mixa, låsønns noen eller jeg vet ikke, til rann oppgaver og så vet til det velkomna skriva at han stann. Jeg hadde change never da. Ja, til kvarfalt og en møter section av lotion av meg. Det er veldig høyre sånn. Jeg hadde det til, så jeg drekker mor nå, Takk for i kveld.